Goddag, goddag. Nu sitter jag här igen med mitt schackspel. Och nu har jag alla pjäserna här. Är det inte snyggt? Jag tycker det är stiligt när de står uppställda så här. Här är hela mitt gäng här och här står hela ditt gäng. Här är alla pjäserna med. Och damen kommer ni ihåg, eller drottningen som de också kallas henne. Hon är med också. Ni kommer väl ihåg att jag gav er ett litet problem förra gången. Det var ju inte så särskilt svårt, va? Det enda var att tala om åt hur många håll kan drottningen gå när hon står för sig själv mitt ute på brädet. Det kommer ni ihåg, va? Hon kan ju gå så många håll. Vad är rätta lösningen? Jo, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 olika håll kan hon gå åt. Ganska bra. Det är inte alla som kan det, ska jag tala om för er. Nå, nu ska vi se hur det blir med spelet idag. Med alla pjäserna igång. Varsågod och börja! Välkomna ska ni vara. Ni kommer alldeles lagom till vår lilla föreställning. Spelet kan börja. Ja, jag står här i lugn och ro. Svart har nästan inga kvar. Det här går ju alldeles utmärkt. Och det är faktiskt tack vare mig. Hörru, kungen, du står ju bara i ditt hörn och snackar. Jag tror jag ska ta och knuffa ut dig. Hörde du, kära tornet, ser du inte att bonden skyddar mig här? Lugn, min lilla gubbe. Jag ska ta hand om tornet åt dig. Trodde du, ja? Vad ska hända? Han ser illa. Nej. Vad var nu det här då? Hör du, löparen? Hur kunde det här hända? Jag tar honom. Kungen, nästa gång så ska jag knuffa ut dig. Du är schack. Nu ska vi se vad du gör. Ja visst, det är ju enkelt. Jag tar och helt enkelt, Här står jag ju. Ja visst, ja, förlåt mig. Alldeles matt. Ja visst är du matt. Du är schackmatt. Hur ni än gör så blir du utknuffad nästa gång. Jag vet. I tävlingsschack så slutar man här. Vit är schackmatt. Och svart har vunnit. Och nu, mina vänner, till det andra schackbrädet. Här är det vits tur. Drottningen går så långt hon vill. Ser du den vita drottningen? Där borta, kanten. Hon kan gå snett om hon vill, men nu går hon rakt. Nu är det svarts tur. Ser du den svarta drottningen? Se där. Hon knuffar ut vits häst. Ja, vad gör vit nu då? Kan vit jaga svarts kung? Yeah.
Svarts kung är schack. Kan svart rädda sig? Där förlorade vit drottningen. Men. Ja, det är schack. Kan svart rädda sig? Nej. Det är faktiskt schackmatt. Och vit har vunnit. Mina damer och herrar, jag skulle vilja sjunga knuffvisan av Maskanje. Snart börjar jag. Jag börjar snart. Jag knuffar, jag knuffar, jag knuffar, jag knuffar, knuffar, knuffar. Jag knuffar, jag knuffar, jag knuffar, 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 knuffar. Jag knuffar, jag knuffar, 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 knuffar. Jag knuffar, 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 knuffar. Knuff, knuff, paj, knuff, knuff. Och knuffarna, och knuffarna. Jag knuffar som en knuff, knuff. Och knuff, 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 schack. Jaha, ja visst ja. Ja visst ja. Och knuff, knuff, och knuff, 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 och knuff, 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 knuff. Knuff, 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 knuff. Här ska ni se. Vad gäller saken? Knuff, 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 knuff. Knuff, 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 knuff. Nu kan du knuffa igen, hörru. Knuff, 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 knuff. Det ser jag väl. Knuff, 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 knuff. Knuff, och knuff, och knuff, och knuff. Oj, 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 oj. Det är schysst. Sådär, ja. Vadå sådär, ja? Mig kan du inte knuffa. Jag kan göra något ännu bättre, förstare. Bättre än att knuffa. Det kan du hoppa upp och sätta dig på. Gnägg. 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 Schack. Och matt. Gnägg, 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 gnägg. I schacktävlingar får man inte knuffa ut kungen. Man slutar när det är schackmatt. Alla pjäser är med från början och de står så här. Första gången varje bonde flyttar får den gå två rutor om den vill, eller en. Den får välja om den vill gå en eller två rutor. Här går vit fram med en bonde, två rutor. Svart går fram med sin bonde, också två rutor. Bonden knuffar ju bara snett, så vit kan inte knuffa. Vit joggar ut med sin löpare. Och svart hoppar ut med en häst. Vit går ut med en bonde. Den här gången går han bara en ruta. Svart hoppar vidare med sin häst. Vit går ut med sin andra löpare. Och svarts drottning går ända ut i kanten. En vit bonde går fram och tänker knuffa ut svarts drottning. Om drottningen knuffar ut den bonden blir hon själv utknuffad. Men hon kanske gör något annat. Hon knuffar ut en annan bonde. Och schackar vits kung. Hur ska det här gå? Vit ställer mellan sin löpare. Kan svarts drottning knuffa ut någon? Drottningen knuffar ut tornet. Kan någon knuffa ut henne? Nej! Vit går med sin löpare och jagar drottningen. Nu. Oh. Nej.
Ja, visst. Drottningen kan ju knuffa ut kungen nästa gång. Det är schack. Om kungen går upp en ruta kommer hästen. Det är schackmatt. Ja, faktiskt. Svart har vunnit. Gnägg, gnägg. Hörru, kungen. Vad du verkar matt, hörru. Wackakack i spelet schack, min käre häst. Det vore bäst om kungar alltid hade vunnit. Alltid som kungar vinner, varken i det riktiga livet eller på schackspelets vädjobana. Men man behöver ju inte knuffa så förskräckligt som de gjorde när man spelar hemma. Man kan ju ta det lite lugnare. Men spännande kan det bli när man spelar schack, det lovar jag er. Ja, det är faktiskt näst sista gången som vi ses i den här serien. Det är tråkigt. Snart slut, det är nästa gång som det är slut. Men, ni kan ju spela schack i alla fall. Och om det är så att ni inte har riktigt kunnat hänga med i den här serien, kanske inte har sett alla programmen, så kan ni ju kanske skaffa en bok och öva efter. Det finns de här till exempel, Schack för barn av Robert Danielsson och Mats Andersson. Det är de som har hittat på de här schackfigurerna. Och så har de skrivit en fortsättningsbok som heter Matt. Den ser ut så här. Den kan ni nog låna på biblioteket. Eller av någon kompis. Eller på annat sätt. Ja, det var det. Då var det slut för idag. Men innan vi skiljs åt så ska jag kanske tala om ett litet problem som ni kan fundera på till nästa gång. Och det är helt enkelt. På hur många olika sätt kan man öppna ett schackparti? På hur många sätt kan man börja? Man kan ju flytta fram en bonde till exempel. Eller man kan hoppa ut med en häst. Man kan flytta fram en annan bonde ett steg. Och man kan... Ja, det finns många sätt. Hur många sätt kan man öppna ett schackparti på? Tänk på det, mina vänner. Tänk, tänk, tänk så ni svettas om huvudet. Vi ses igen.